Ja, Johannes Emilsson heter jag för de som jag inte har presenterat mig för. Jag smugit runt lite grann här i den här församlingen under några månaders tid kanske, och du kanske är lite förvånad över att jag står här uppe, men jag kan säga att jag är ännu mer förvånad, så då är vi två. Men i alla fall ett väldigt stort privilegium att få dela Guds ord. Jag är väldigt tacksam för förmånen. Jag hoppas att Gud ska få tala i slutet, att hans ord ska få gå fram och att vi ska få höra från honom. Johannes Emilsson, som sagt, jag har bott här i Göteborg sedan 2004. Flyttade hit då från Spanien, så jag flyttade, även om jag kommer uppifrån från början, så flyttade jag norrut till Göteborg från södra Spanien. Jag hade bott i Spanien i 2 år och gått bibelskola och jobbat lite grann i församlingen som jag var med i där nere innan jag kom till Göteborg. Och sen har jag då läst lite grann på universitet och grejer här på Chalmers, och nu jobbar jag på Volvo här i stan, så riktig göteborgare, även om dialekten inte sitter där den ska kanske alla gånger. I alla fall så har jag lärt känna här i höstas, jag tror det var i augusti, lärde jag känna Jakob och Oskar bland annat, som vi är ute då på tisdagarna evangeliserar, och vi känner att det fanns en koppling direkt, att Gud hade fört oss samman på ett sätt, och vi har fått lära känna varandra och fått jobba tillsammans här nu under några månaders tid och sett att Gud har gjort grejer, och vi fått med om många positiva saker som Gud har gjort. Ja, i alla fall, idag så skulle jag vilja dela med er. Jag har ju hört här att det var ett litet tema om Gamla Testamentet, och jag tänkte att jag vill inte vara sämre, så jag ska också ta någonting från Gamla Testamentet. Det här finns ju lite att välja och vraka på där som man kan hitta. Men det kommer att, jag ska läsa ifrån Jeremia 31 och 31. Det finns även i Hebreerbrevet kapitel 8. Men att gilla, eftersom det var Gamla Testamentet, så tar jag det därifrån då. Så Jeremia 31 och vers 31. Står det så här: se, dagar ska komma, säger Herren, då jag ska sluta ett nytt förbund med Israels hus och med Juda hus. Inte ett sådant förbund som jag slöt med deras fäder en dag då jag tog dem vid handen och förde dem ut ur Egyptens land. Det förbund med mig som det bröt, fastän jag var deras rätte herre, säger Herren. Nej, detta är det förbund som jag efter denna tid ska sluta med Israels hus, säger Herren. Jag ska lägga min lag i deras inre och skriva den i deras hjärtan. Jag ska vara deras Gud och det ska vara mitt folk. Då ska de inte mer behöva undervisa varandra, ingen sin broder, och säga: lär känna Herren. Ty alla ska känna mig, från den minste bland dem till den störste, säger Herren. Ty jag ska förlåta deras missgärningar och deras synder ska jag inte mer komma ihåg. Amen. Jag skulle vilja att vi ber bara här innan vi fortsätter och lägger ut texten. Fader, vi kommer inför dig och vi vet att vi behöver den helige andes hjälp. Vi behöver höra ifrån dig. Vi behöver att du talar till vårt hjärta, Herre. Jag tackar dig för ditt ord, att det är levande och verksamt, Herre. Och skiljer mellan ben och märg och själ och ande, Herre. Men vi behöver din ande, så kommer din ande och tala till oss idag, Herre. Och gör oss mer lika Jesus. Forma oss till hans avbild, Herre. Så att vi kan förhärliga dig, Herre, och få njuta av gemenskapen med dig, Herre. Vi ber om det, Herre, i Jesu namn. Amen. Okej, så Jeremia, han var en profet i Juda rike och bodde väl största delen av sitt liv i Jerusalem. Och i den här, när vi kommer in i sammanhanget här i Jeremia, så är det ganska tumultartat kan man säga i Jerusalem. Det babyloniska riket, de är överallt, de är på väg att belägra staden Jerusalem, på väg att inta den, och det är inte bara så att det liksom en
fiendenation som är på väg att storma in, utan det är också så att det israeliska folket har levt i lång tid i uppror mot Gud, och man har vänt bort ifrån Gud, och det är därför som Gud har fört in den här anstormningen, den här hären kommer på grund av det Israel och Juda har gjort. Och det vi under många år innan, när vi läser den texten, så har Gud manat och han har kallat Israels folk tillbaka till sig själv, och han har talat: vänd om och kom tillbaka till mig, så att de ska komma tillbaka till det förbund som han slöt med dem en gång i tiden. Men och nu så i alla fall säger han då att ni kan inte stå emot den här herren. Ni kan inte i er egen kraft stå upp emot den här som är på väg. För det är liksom Guds beslut att inta den här staden. Och endast genom att kapitulera för den här anstormande herren så kan de rädda sina liv. Men de israeliska kungen och judakung, de står stadiga i sig själva och vill stå emot och tror inte att det här är vad som kommer att hända då. Men så det är en ganska mörk situation som vi befinner oss här i med när vi läser den här texten. Men mitt i allt det här så tänder profeten ett hopp, eller Gud tänder ett hopp genom profeten när han läser upp att en dag så ska det komma ett nytt förbund som man ska sluta med Israels hus och med Judahus. Och när vi talar om att Gud ska sluta förbund så behöver vi förstå, vad är då ett förbund? Vad är det vi säger vad menar vi när vi säger att vi är i förbund med Gud? Och det hebreiska ordet för förbund, det innebär att man äter tillsammans. Att man delar mat och ger, och på så sätt har gemenskap, och man har en överenskommelse i att man delar mat med varandra. Ordet för sluta, som översätts till sluta, det skulle man kunna översätta med skära eller dela. Så man delar alltså ett stycke mat och ger åt dem som ska ingå i förbundet. Och på så sätt finns det en överenskommelse i att man delar upp ett gemensamt byte eller mat eller vad man har. Från det att jorden skapades så har Gud alltid relaterat till människor genom förbund. Alltså det har funnits specifika krav och det har funnits löften som har följt med de här kraven. Och det är också viktigt att se att det är, när Gud sluter förbund så är det Gud som tar initiativet. Det står att jag ska sluta ett förbund med Israels hus och med Judahus. Så ett förbund mellan människa och Gud är alltså en överenskommelse där, som är initierad av Gud, och där båda parter ingår i en relation till varandra, och man förbinder sig att anta vissa åtaganden eller åta sig vissa regler, om man vill säga så. Jag, när jag åker till jobbet varje dag, så samåker jag med en vän som han gick på semester nu i juni i alla fall, och så innan han gick så slöt han ett förbund med mig, kan man säga. Om det är någonting som jag inte är bra på, så är det ta hand om blommor och allt som är grönt. Jag menar, man brukar snacka om gröna fingrar, men mina fingrar, de är nog totalt kolsvarta, måste jag säga. För när jag var yngre och bodde hemma hos mina föräldrar, så min mamma, hon var väldigt sådär att du måste ha blommor i ditt fönster, det ska vara fint och pyntat och allt sådär. Jag antar att det är någonting som mammor gör i största allmänhet. Men hon var faktiskt tvungen att till slut ge upp med mig. Jag lyckades verkligen inte hålla liv i någonting. Så till slut så i alla fall så gav hon mig då plastblommor som jag skulle kunna förvalta. Men till och med de vissnade. I alla fall så blev de så solblekta så att de inte gick att ha där längre, utan de såg vederstyggligt ut. Och en morgon då när vi är på väg till jobbet här innan jag ska gå på semester, så säger min vän att jo, jag vill att du tar hand om mina blommor här medan vi är på semester. Du vet inte vad du gör, sa jag till honom då. Men i alla fall, kände väl att jag kunde inte riktigt stå emot, utan fick gå in i det här förbundet. Men
förbundet blev då i alla fall att jag skulle liksom ta hand om hans blommor och förvalta dem, vattna dem 2-3 gånger i veckan ungefär. Jag tror att det är någon bra tidsperiod man ska vattna. Som sagt, jag har ingen aning. Och om jag skulle göra det här då, så skulle det bli välsignelse av det. Ja, han är från Etiopien och kanske jag kan lyckas få lite injera eller någonting gott utifrån det här. Men om jag inte skulle göra det här då, så skulle det bli en förbannelse kan man säga. För jag skulle, dels så skulle jag få stå där med hundhuvudet inför min vän och hans fru. Och sen så skulle det bli lite jobbiga bilresor till jobbet några månader skulle jag kunna tänka mig. Så på sätt och vis tänkte att det här är ungefär som när Gud slöt förbund med Israel folk. För att Gud tog initiativet och liksom min vän han tog initiativet med mig. Och han kom med så här, han dikterade villkoren tydligt och klart att det här är vad som ska göras. Så precis så gjorde Gud också. Och det fanns ingenting som jag kunde förhandla om i det här. Utan jag kunde acceptera eller jag kunde vilt och protestera och försöka komma undan det här. Men i alla fall, i det gamla förbundet som vi läste här så står det att det nya förbundet ska inte vara ett sånt förbund som jag slöt med deras fäder då jag tog dem vid handen och förde dem ut ur Egyptens land. Så hur var då det förbundet som Gud slöt med Israels folk? Jo, ni kan läsa väldigt mycket om det här, framförallt i femte Mosebok, där man kan säga en summering av det förbund som Gud slöt med Israel. Men han tog dem i alla fall ut ur Egypten, vi vet historien, ut ur Egypten. Och vid Sinaiberg, när de hade vandrat ett tag i öknen, så talade han till Mose. Och Mose kom ner med 10 budord, eller 2 stentavlor med 10 ord på. Och det här var då förbundsorden kan man säga. Och sen så kom det många lagar och allting. Och Israel skulle liksom förhålla sig till de här lagarna. De skulle göra det som Gud hade sagt. Och om de gjorde det så skulle de få leva. De skulle vara Guds folk och de skulle få mängd av välsignelse i allt det här. Och om de inte gjorde det då skulle Gud då skulle förbannelse drabba dem, som man kan läsa tydligt om i femte Mosebok. De skulle bli avhuggna från Gud och de skulle drivas ut ur, de skulle inte få det här landet som de var utlovade. Så när vi kommer då in i den här texten så är det ju precis det här som har hänt. Israels folk har ju under lång tid vänt sig bort ifrån Gud. De har gång på gång på gång brutit mot det här förbundsordet som Gud gav dem en gång i tiden. Och den förbannelse som var så att säga, utlovad, det är ju egentligen det de har fått. Men mitt i allt det här mörket, så som sagt, Gud tänder ett hopp om ett nytt förbund. Att det ska komma en tid då någonting nytt ska ske. Och det nya förbundet, när han börjar och ska förklara vad det nya förbundet innebär, så säger han då att nej, detta är det förbund som jag efter denna tid ska sluta med Israels hus. Jag ska lägga min lag i deras inre och skriva den i deras hjärta. Och i många sammanhang när man talar om lagen så låter det nästan som någonting negativt. Alltså vi pratar om lagiskhet och vi pratar om att man ska inte vara lagisk och så vidare. Och det blir nästan som att lagen är den här stora väktaren som håller människor borta ifrån Gud. Men Bibeln säger gång på gång i Gamla testamentet att lagen är god, lagen är ren. Och det egentligen, vi måste förstå att det finns liksom inget inbyggt problem i själva lagen. Det är inte lagen i sig som är problemet, utan problemet är alltså om den här världen levde efter lagen, om man gjorde det som stod, så skulle vi se en helt annan värld runt omkring oss. Men problemet är att vi, vårt andliga tillstånd, vi är inte, människan är inte god, människan kan inte hålla de här buden eftersom vi har
ärvt synden från Adam, så har vi har gjort uppror mot Gud. Och vi kan inte leva, vi kan inte följa alla de här reglerna. Och man skulle kunna se det som att, jag menar, om man drabbas av en cancer till exempel, och man kommer till doktorn och så gör de en sån här scanner. När man då ser resultaten och ser att man har cancer, då inte bedömer man ju scannen för att man har cancer, utan det är ju cancern som är problemet. Det är ju inte att man ser att det finns en cancer genom en scanner. Och på liknande sätt så är det med Guds lag. Det är inte lagen i sig som är problemet, utan lagen avslöjar ju bara vad som finns i oss, vad att vi inte är goda, att vi inte kan leva upp till Guds standard. Lagen representerar ju honom, eller visar på hur dan han är egentligen. Och det, man ska också kunna se det som att det är lite grann som en gris. Jag gillar den liknelsen ibland. Att en gris, en bonde skulle kunna ta sin gris, han skulle kunna tvätta den ren och fin och rosa och fin. Och det skulle bli en sån här liten Nalle Puh-gris kanske, som vi tänker oss. Men faktum är att hur mycket en grisen skulle kunna förstå att ja, men nu är jag ren och det är bra, så skulle den till slut ändå gå tillbaka till den här gyttjan och vilja hoppa i och skita ner sig igen. Varför då? Jo, det är för det liksom är naturen hos grisen. Det är helt naturligt för den att hoppa ner och göra alla de här grejerna som vi inte tycker är särskilt mysigt. Och det finns också en sak som är väldigt viktig att förstå när vi pratar om allt det här. Det är att Gud, varför tar han då, det första han säger är att han ska lägga sin lag i deras hjärtan. Ja, vi måste förstå att Gud har inte tänkt liksom att ta bort lagen eller ta bort ett hinder så att han kan välsigna oss. Det är inte den stora poängen bara att Gud vill välsigna oss och allt det här. Jag tror absolut att vi har en Gud som välsignar, en Gud som vill frälsa och allting. Men jag tror också att Gud är passionerad för sin egen ära, för att hans namn ska bli känt, för att han ska bli upphöjd och tillbedd och att människorna ska lovsjunga honom. Och vi kan också se det här lite senare i Jeremia, kapitel 33 och vers 8. Så står det att jag ska rena dem från all den missgärning de har begått mot mig och förlåta dem alla deras missgärningar genom vilka de har syndat mot mig och avfallit från mig. Sen kommer det: staden ska bli mig till berömmelse, glädje, pris och ära inför alla jordens hedna folk när de får höra allt det goda jag gör för dem, och det ska förskräckas och darra när de ser allt det goda och all den välgång jag ger dem. Min poäng är alltså att ja, vi har en Gud som är en välsignande Gud, en god Gud, och som älskar att ge goda gåvor, men som är passionerad för sitt eget namn. Han vill att Jerusalem, att den här staden, och jag tror också att folken ska ära honom och tillbe honom. Och det är därför som det är helt omöjligt för Gud att ta bort lagen, för den visar ju på hans karaktär, sådan han är. Alla håller ju med om nästan att det är liksom, man ska inte mörda, man ska inte stjäla och så vidare. Det visar bara på hur dan Gud är, och Gud vill att leva efter lagen är ju inte fel i sig, för det är ju att leva så som Gud vill att vi ska leva. Men och Jesus, han säger också det här i Johannes kapitel 15 och vers 8. Då står det att Gud, Fadern, förhärligas när vi bär rik frukt. Och sen i vers 10 så står det också att vad det här innebär: om ni håller mina bud förblir ni i min kärlek, liksom jag har hållit min faders bud och förblir i hans kärlek. Tack.
Vi ser alltså att i det nya förbundet, Jesus, han har inte kommit för att ta bort lagen, utan problemet är att han har kommit för att göra ett verk i oss, lägga lagen i våra hjärtan så att fiendskapen mot lagen tas bort. Och jag älskar det som står här, som är en koppling tillbaka till det gamla testamentet och det gamla förbundet, när det står att han ska lägga sin lag i deras inre. Vad gjorde man med lagen i det gamla testamentet? Jo, man la den inne i tabernaklet, så la man det i det allra heligaste. Det betyder att människan ska vara det nya templet, där Guds lag ska ligga på insidan av människan. Och likadant att i hjärtat ska lagen vara skriven så att vi vill göra det som lagen säger. Och jag pratar inte om att bli rättfärdig inom lagen. Jag pratar om att när Gud skriver lagen på våra hjärtan, så är det våran längtan att göra det han har sagt. Inte för att vi ska bli rättfärdiga, utan för att vi vill ära Gud och vi vill ge honom, leva på det sätt som han vill. Och sen i texten, när vi läser i Jeremia 31, så kommer det då att jag ska vara deras Gud och det ska vara mitt folk. Det här är något som återkommer gång på gång i Gamla testamentet, att Gud, han vill vara en Gud, han vill ha ett folk som återspeglar honom. Ända från skapelsen så vet vi att Gud skapade människan till sin avbild för att återspegla honom, visa vem han är, och samtidigt att människan ska då få njuta av honom och leva i gemenskap med honom. Det finns en sak i det här när det står att jag ska vara deras Gud och det ska vara mitt folk. Att det finns en ordning som återställs. Istället för att människan försöker göra uppror mot Gud, så finns det en ordning där Gud är Gud och med allt vad det innebär. Och människan är människa och står underställd Gud i allting. Så vad blir då resultatet i det här nya förbundet? Vers 34. Då skall det inte mer behöva undervisa varandra, ingen sin broder, och säga: lär känna Herren. Ty alla ska känna mig, från den minste bland dem till den största, säger Herren. Så om vi inte är noggranna nu, då skulle vi kunna säga att nu ska vi inte ha någon undervisning på nästa söndag, utan vi lägger ner det och så känner alla Herren. Men jag tror att du måste förstå kontexten här, att det handlar, när man menar undervisa här, så menar man att man ska undervisa, att den andra ska lära känna Gud. Och när man talar, när Bibeln i det här sammanhanget talar om att känna Herren, så är det ett ord som används, det är den mest intima formen av att känna någon. Det används till exempel som för att beskriva sexuellt umgänge. Så det är en oerhörd intim form av gemenskap, och det är det som Gud längtar efter med oss, att ha den intima gemenskapen. Men vi förstår då att det är inte bara liksom att ha huvudkunskap. Vi kan lyssna till ordet och vi kan höra och få fakta om Gud, om vem han är. Men det är inte samma sak som att verkligen känna Gud. Och när Israel slöt förbund med Gud, så sa de att men vi vill inte höra direkt från Gud, för det står vi inte ut med, utan Mose, han får tala till oss från Gud. Och här i det nya förbundet så kommer det vara på ett annat sätt. Alla som ingår, alla som är med i det nya förbundet, de ska känna Gud personligen. Det ska inte vara någon människa som ska tala Guds ord till dem, utan de själva ska kunna känna Gud och lära känna honom på ett intimt sätt, det mest intima sättet som en människa kan lära känna Gud. Och i det så ser vi att det talar inte längre om bara ett fysiskt folkslag. Det nya förbundet, det sluts med Israels och Judahus, absolut. Men vi vet att
de som kommer att vara i det nya förbundet, det är inte bara de som har så att säga tagit till sig det, utan de som kommer att har Gud skapat någonting på insidan av dem. Det Gud har gjort ett verk och det blir en förvandling, en ny skapelse. Så det nya förbundet kommer inte att bestå av ett fysiskt folk, utan det kommer att vara ett andligt folk där människor känner Gud och hör ifrån honom. Jesus säger det, mina får, de hör min röst. Och sen kommer det då, ty jag ska förlåta deras missgärningar och deras synder ska jag inte mer komma ihåg. Även om Gud skulle skapa i oss ett nytt hjärta och vi skulle kunna leva efter vad Gud har sagt att vi ska göra, så skulle fortfarande våran skuld vara kvar. Så det löser inte hela problemet, och därför så tar han upp här att jag ska förlåta deras synder. Han ska ta det som vi har gjort, ska han kasta, han ska inte minnas det ens en gång. Kasta det i glömskans hav. Och för att se då här i slutändan, Jesus, vi vet, han är den som instiftar det här nya förbundet. Och precis som vi har talat om, så kom inte Jesus för att ta bort lagen. Han säger i Matteus 5:17, säger han att tro inte att jag har kommit för att upphäva lagen eller profeterna. Jag har inte kommit för att upphäva, utan för att fullborda, säger Jesus. Så Jesus är inte slutet på lagen, men han är slutet på lagen för rättfärdighet. Människan ska inte längre tro att, eller kunna liksom försöka hålla alla de här buden, hålla alla lagarna och vara under det oket för att ha gemenskap med Gud, utan endast anledningen till att vi ska leva efter den lag som han har gett oss, det är för att av tacksamhet. Det är det som ska vara motivet i det nya förbundet. För rättfärdiga kommer vi inte bli, för vi kan inte hålla det, utan vi endast rättfärdiga genom vad Jesus gör för oss på korset. När han dör på korset så tar han det gamla förbundets förbannelse, tar han på sig själv. I Galaterbrevet 3:13 så står det att Kristus friköpte oss från lagens förbannelse när han blev en förbannelse i vårt ställe. Och när Jesus instiftar förbundsmåltiden, så ser vi att, jag tycker det är en sån tydlig bild, när han tar brödet och han bryter det och visar på att hans kropp skulle brytas för oss, och var och en som tar och äter av det kommer att vara i förbund med honom. Vi ser kopplingen tillbaka till det vi pratade om i början, när förbund är alltså att man bryter och delar mat mellan varandra. Så Jesu kropp, Gud bryter sönder på korset Jesu kropp för vår skull och ger åt var och en att äta. Och var och en som tar och äter ingår i förbund med Gud. Jag tycker det är en fantastisk bild och koppling tillbaka till det som vi läste i början. Och som jag sa, vi vet att vi inte får en rätt relation till Gud genom att hålla lagen. Utan när Jesus dör på korset så har han uppfyllt lagen i vårt ställe. Hans rättfärdiga liv, det kan tillräknas oss genom att det finns ett utbyte som sker på korset. Och det vi behöver göra för att få ta del av det nya villkoret i det nya förbundet, är tro på Jesus. Tro på att det han har gjort, det räcker för mig. Det är det enda som kan få mig att få ha en rätt relation till Gud. Och om man sätter sin tro till Jesus, så utlovas evigt liv. Det vill säga, man får lära känna Gud. Man kommer att ha en längtan i sitt inre att göra det Gud säger. Och det kommer att vara en ny skapelse. Paulus säger i Galaterbrevet att det som räknas, det enda som betyder någonting, det är en ny skapelse.
Men det står samtidigt att den som inte tror på Gud, den som inte tror på Jesus, att bara att han blir förbannelse för oss kan jag gå fri. Han ska vara under förbannelse. Och jag tror att frågan för oss som kristna är inte ifall vi har hört talas om Gud, ifall vi har hört hans ord och kanske till och med accepterar det som sant. Eller vi kanske till och med lever liv där vi tycker att vi gör rätt så bra ifrån oss. Den frågan är om Gud har förvandlat våra hjärtan. Och jag tror att vi behöver vara på våran vakt så att vi inte helt plötsligt finner i våra liv att vi försöker liksom leva efter de stadgar som fanns i det gamla förbundet och försöka hålla lagen. Jag tror att det kan bli så subtilt i våra liv. Det kan vara att vi liksom tänker att ja, men jag gör det här. Om jag gör det här, då kommer Gud att acceptera mig. Om jag lever på det här sättet, då ska Gud visa nåd och då ska han göra det här för mig. Tron på Jesus handlar inte på något sätt att förlita sig på att det jag gör eller det sätt jag agerar på, det kommer att göra så att jag får favör hos Gud, att Gud accepterar mig. Men när vi tror, när vi ser vad Jesus har gjort för oss på korset i det nya förbundet, så kommer det att väcka en passion hos oss att göra det Gud har sagt. Varför då? Ja, inte för att vi ska vinna rättfärdighet, utan för att vi vill göra. Vi vill ära honom, vi vill leva som han levde. Vi vill formas till hans avbild. Och jag tror det finns enorm vila i det. Jag vet att jag är accepterad. Jesus har gjort allting för mig. Och nu vill jag ge tillbaka det jag kan till honom. Inte för att vinna någonting, utan bara för att få uttrycka min tacksamhet till Gud. Och jag vet inte var du befinner dig idag, hur din vecka har sett ut eller någonting. Men jag tror att det här är någonting som vi behöver påminna oss själva hela tiden, vad det handlar om och det Jesus har gjort för oss på korset. Och jag ska inte hålla på så mycket till, utan om du upplever att Gud har talat till ditt hjärta, om det någonting du har sagt, så är du välkommen fram och vi kan be tillsammans, söka Gud tillsammans i det. Och jag kan be att lovsångarna får komma fram och vi ska tillbe och ära Gud, men jag vill samtidigt öppna upp för dig om du vill söka Gud mer i det här och om du har talat till dig. Så tack så mycket för att ni har lyssnat. Amen.